Mina damer och herrar, nu har det blivit dags för tredje prismatch i Kings of Tennis 2016. Välkomna in spelaren som var i final mot Villander på hemmaplan i Franska Öppna 1988. Semifinalist i Wimbledon och kvartsfinalist i US Open. Har rankat femma i världen 1986. Har 9 ATP-titlar i singel och 10 i dubbel. Och har även vunnit Franska Öppna i dubbel. Davis Cup-segrare 1991. För tredje gången i Kings of Tennis. Från Frankrike, Henri Lecoq! Välkomna nu in en av svensk tennis allra största. Bragdguldmedaljören och Jerringprisvinnaren som klev upp som världsetta 1988 efter att ha vunnit 3 av 4 Grand Slam-turneringar under det året. Totalt har han 7 Grand Slam-titlar i singel och 33 ATP-titlar. Davis Cup-segrare för Sverige 84, 85, 87. Här är ni igen i Kings of Tennis, ingen mindre, Mats Villander!